Nu är det jul igen. Riks FM stora julklappsmemory i samarbete med Price Runner. Varje dag kan du vinna julklappar värda hundratusentals kronor till alla du känner. Eller bara till dig själv. Inklusive storvinsten på 100 000 kronor. Lyssna på Riks FM varje vardag klockan 7, 9, 12, 14 och 16. Hela vägen fram till jul. Riks FM stora julklappsmemory presenteras av Price Runner.